kolla den fina utsikten, eller inte utsikt, men kolla, solen skiner. Det är fint väder. Och det finns träd, fina träd, vind, blomdofter. Ja, den här världen är helt otrolig. Det finns himmel med moln. Och folk har kunnat bygga såna här bussar och bilar. Det är helt otroligt. Om du tror att allt detta vi ser här har kommit från en smäll, Big Bang-teorin, evolutionsteorin så att säga, så är du tyvärr en dåre, står det i Bibeln i Psaltaren 14:1. För hur kan man tro att ingen skapare finns, är för mig väldigt konstigt. Så den här videon var bara ett bevis på att evolutionsteorin, alltså Big Bang-teorin, är en lögn. Jag ville bara visa er, liksom kolla ut. Kolla runt. Alltså allt är ju helt unikt. Endast en skapare. Ursäkta mig, jag vill bara tala om att Jesus älskar dig. Hon hörde nog inte, hon hade hörlurar. Men jag vill säga det att... Big Bang är en lögn och Gud finns. Hej då.